Känns som Monster Trios. Och välkommen tillbaka till Survival Materials. Och det här är då tredje avsnittet skulle jag tro. Nej, det här är fjärde avsnittet. Oh jävlar. Så ja, vi är här vid bergen. Jag frågade ifall vi vill flytta. Och ni ville att vi skulle flytta hit. Och ja, det blir också så. Det låter som en... Det låter bra, men... I det här avsnittet vet jag inte riktigt exakt. Jag har inte riktigt planerat. Jag brukar inte göra det heller. Jag brukar bara ta det som det kommer. Du vet. Lite så här tufft. Så ja, men vi skulle verkligen behöva iron. Men det vi skulle kunna göra dock, det är att fylla ut den här med dirt. Bara lite. Ska bara gnöja hetret. Så att vi kan förbereda för vårt hus som kan ha här sen. Oj. Och jag ber om ursäkt att jag inte laddade upp någon video igår. Det var dåligt av mig. Men jag var upptagen. Jag hjälpte Babtux med att bygga The Walls. Breaking the Walls 2. Och sen så lite annat. Så jag hann inte. Men ja. Jag hoppas inte göra någonting. Och så är jag lite förkyld. Så nu är jag en liten mysig röst kan man säga. Och ämnet jag tänkte prata om idag. Det är ändringarna som Mojang kommer göra med Minecraft server. Och ifall ni inte har talas om det här så så borde ni söka runt. Eller så borde ni typ skaffa superkrafter och försöka förstå vad jag säger. För det kan vara jävligt svårt ibland, jag vet. Men ja, de har helt enkelt bestämt att man inte ska få donera till server för att få ranks eller kits eller liknande längre. Anledningen till det är att det är massa barn som har stulit deras föräldrars kreditkort och tagit pengar från dem. Och då har Mojang fått massa mail från föräldrar som inte förstår och ja, liksom all skuld läggs på Mojang, inte på serverägarna. Och ja, men de tycker bara det är fel att man som serverägare tjänar pengar på någonting som de har gjort. Men ja, till exempel att man säljer en typ enchanted diamond armor. Det är någonting de har gjort. Jag vet inte riktigt hur de gör med kits. För egentligen, de programmerar man ju själv. Alltså ifall de har abilities typ såhär stone per endermage, du vet, de klassiska. De vet inte riktigt hur de ska göra med. Men det är inte riktigt deras trademark riktigt. Det är inte någonting de har programmerat. Det är någonting som developers har gjort på servern. Så ja, de har sagt väldigt lite om det här, vilket jag tycker är ganska snålt. När de gör en sån här stor ändring tycker jag ändå att de kan vara mer specifika om vad de kommer ändra. Så ja. Jag kan ha en bild på skärmen nu på vad de skrev på deras hemsida. Så ja, ni kan läsa lite om den medan jag snackar lite. Så helt enkelt, vad de vill förändra är att man inte ska kunna donera till server för att bli bättre än de andra. Och man ska inte kunna köpa saker som de har gjort. Men ändå så får man ha YouTube-klipp när man kör Minecraft som jag och tjäna pengar på det. Så ja, det känns inte som de riktigt har tänkt igenom det här riktigt, men ja, i alla fall så tänker de ta bort doneringar till server. Det finns en väldigt bra video som jag kan länka i beskrivningen som ni kan kolla. Efter den här videon, ni får inte länka bort här, ni ska kolla min video. Men när jag kollar klart på den så finns det en video från Bebop Vox, jag kan få att uttala. Det är en medlem i Jogscast som har lagt ut en lite mer detaljerad video om det här. Det här förklarar lite bättre än mig. Och ja, så den kan ni gå och kolla på sen. Men så ja, det Minecraft tänker göra, det är att man inte ska kunna köpa ranks och sånt längre. Och då är ju problemet då att hur ska server överleva liksom? Om de inte kan få donations så kommer de ju inte överleva. Och det är inte direkt så att folk kommer donera bara för att servern ska liksom. Ingen kommer donera ifall det står såhär: donera för att servern ska hålla sig levande. Det är ingen som kommer donera utan att få någonting i gengäld.
Så ja, stora server kanske kommer gå ner, eller så kommer de hitta ett sätt att ta sig runt det här nya systemet. Ja, förmodligen kommer alla hitta ett, typ ett sätt runt den här nya lagen som de har ställt. En grej som jag kom att tänka på att man kunde göra var att man kan donera för att få en kod. Som till exempel typ såhär, typ såhär. Då kan man donera för att få en sån kod. Och sen säger man den koden till ägaren, så får man saker av honom. Till exempel en rank. För då donerar man inte för ranken, då donerar man för den där koden som kommer ge en rank. Så ja, det kommer förmodligen finnas massa såna där liksom saker som man kommer kunna använda istället. Men jag tycker bara det är konstigt av Mojang. Och dessutom så är det inte det är inte barnens fel att de stjäl föräldrarnas kreditkort och tar pengar från dem. Det är föräldrarnas fel att de har uppfostrat sina barn på ett så pass sätt så att de inte har någon koll på vad de gör. De har inte ens koll på sitt kreditkort och låter sitt barn liksom komma åt det. Jag vet, förmodligen så är barn mycket smartare än så. Alltså de letar efter det och så där, frågar snällt och ljuger och sånt. Men fortfarande, man borde ändå ha bättre koll på sina barn och vet vad de gör på sin dator. Nu låter jag som värsta mamman, men när det gäller sånt här så tycker jag verkligen det. Men så ja, det var min åsikt på det hela. Men samtidigt så håller jag med i Mojang att det finns ju massa server som så här, småbarn äger som där de har ranks för flera, alltså till exempel $10,000. Och det är helt sjukt, och det är vissa som köper också. Och det är det som stör mig så otroligt mycket, att de abusar systemet så mycket. För det är ju småbarn som inte liksom förstår värdet av pengar. Och det är också en grej föräldrar borde lära bättre, att värdet av pengar och hur man hanterar pengar och sånt. Ja. Men det är typ det, ni kan kolla videon sen. Det var lite konstigt att de kommer ut med det nu, 4 år efter när donering alltid har varit tillåtet. Och så bara helt plötsligt så kommer de med den här stora nya förändringen. Jag tycker det är ganska dåligt av dem, men jag förstår dem ändå på sätt och vis. Men ändå, det som inte vissa vet är att det alltid har varit med i Minecrafts jula, jag vet inte hur man uttalar det på svenska, men i deras jula, alltså deras lagar och regler. Det har alltid varit med att man inte kan sälja deras egendom, eller vad man ska säga. Så egentligen har alla servers, förutom de som inte har bara så här vanlig donering för att överleva, alla servers har i princip brutit lagen. Inklusive The Hive, Mineplex, min server och i princip alla. Så ja, jag tycker de har varit lite otydliga med det. Så nu helt plötsligt har det blivit en grej. Så man får bara ta det som det kommer och hitta på ett sätt att ha sin server ändå. Man får bara försöka överleva. Så det var typ det. Det finns flera videos, och så kan ni googla det, så finns det säkert massa förslag på liksom saker. Nu tar jag med det här. Så det är lite sorgligt att de gör så här. Men såklart så kommer man hitta väg runt det här nya systemet, som jag sa tidigare. Det här kommer liksom, Minecraft kommer inte överleva. Alltså seriöst, det kommer inte överleva ifall de håller på så här. För utan Minecraft server så skulle Minecraft vara mycket tråkigare. Förutom typ Let's Players, typ som jag, kör survival längre. Allting hänger på servrar och plugins och minigames och sånt. Och jag vet inte hur de ska fixa det. Jag vet inte ifall de har tänkt på det särskilt mycket, men ja. Det kommer bli ett stort problem för servers helt enkelt, men ja, de kanske kommer tillåta större servrar som till exempel Mineplex och Hive och Hypixel typ att fortfarande ha donations, eftersom de är så pass seriösa servrar och de vet att de inte abusar systemet.
har ranks för 10 000 dollar och så vidare. Så nu börjar vi helt plötsligt bygga på huset här. Det var inte riktigt meningen, men det var lite lockande. Vi lägger ut vår säng så sover vi. Nu har vi oss på... Oj, fredlig. Förlåt. Så... Ja, den här ingången blev ju otroligt sexig. Jag tänkte att vi skulle ha det här lite som en... Det är typ så här att den utnyttjar marken också. Eller nej. Ja. Det kommer bli ett konstigt hus, whatever. Som jag sa, jag är ingen arkitekt direkt. Och jag vill inte bygga med Devil heller. Det passar inte in på en Let's Play. Så där. Så. Bort med er. Hur ska vi komma upp nu då? Ja, det tänkte du inte på, lilla Hugo. Vi gör bara såhär. Vi har en under, yes. Här uppe ska... Ska... Det här huset kommer inte bli otroligt stort heller. Det kommer förmodligen göra ett mycket bättre hus senare. Ja, fint. Man är ju otroligt bra på att bygga. Pickaxe. Jag behövde också ta ny cobblestone, för jag hade bara en stack. Det skulle inte räcka för en pickaxe. Okej. Tills vi hittar på en bättre lösning får det vara så här fult. Så där, katter, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jajamän. Där skulle det inte gå. Ja. Det kommer ju gå som det går. Vad mer? Ja, är det här allt trä? Oj så. Jag trodde det skulle räcka längre. Nähä. Det var ju synd. Men nu har vi typ gjort lite av huset. Så ni förstår principen. Jävligt fult är det. Jag är så besviken på mig själv. Eller ska det vara en våning? Eller ska det vara... Ja. Vi får så. Och sen tycker jag att vi går tillbaka till vårt gamla hus och hämtar sakerna i kistan. För att det fanns ganska mycket bra saker där att ha, till exempel glas och sånt. Vilket vi kommer behöva mycket av. Eftersom våra fönster är ganska stora. Ja. Den gick och la sig. Jag tror vi behöver typ... tre spadar. Och om ni inte visste det så kör jag det här på en snapshot. Så jag kör inte 1.7.9 utan jag kör Minecraft 14W21B.
Och det låter mig ha uppdateringar som inte andra Let's Player har, till exempel slime blocks och andra roliga saker, så ni får se lite saker i förväg innan de är släppta. Så det inte blir en helt vanlig Let's Play. Jag ska försöka skaffa slime blocks sen, så kan jag, ifall ni inte redan vet vad det är, vilket ni förmodligen gör, så kan jag visa lite typ deras egenskaper. Men det kommer förmodligen ta ett tag, och då kommer de redan ha släppt säkert. Så. Men jag känner mig speciell, okej? Okay. Så... Jajamän, här har vi huset. Det är klart. Fy fan vad det är hemskt. Det är ju hemskt, ja. Hur ser det här oväckert ut? Skjut mig, skjut mig. Det är ju unikt, minst sagt. Kanske blir bra ändå. Kanske. Det är lite stort kanske. Men ja, vi drar tillbaka till gamla huset och ser hur de mår där. Det vill säga Herobrine och han. Det är inte så långt dit tror jag. Det är typ gångavstånd. Det är bakom de här träden här. Vi skulle kunna ha kvar huset här, eller så skulle vi kunna ta sönder det. Jag tycker vi skulle faktiskt kunna ta sönder det, så får vi massa trä. Det är smart. Trius är smart. Ska vi se vad som finns här. Jaha, nu vart jag besviken. Ja, vi tar det ändå. Varför inte liksom? Någonting här. Två sängar till och med. Ojsan. Lite många kanske. Vi slänger ut. Det. Och så kan vi slänga ut typ fjädrar, spindelögon, seeds. Socker. Så nu kan vi börja hugga huset lite. Så ja, vi ses när jag är klar. Okej, jag tror det räcker faktiskt. Nu ser jag ut som någon har varit här och griefat. Inte som någon har tagit sönder. Så ja, vi ses. Vi går tillbaka till vårt gamla hus och så lägger vi det här. Typ. Lägger vi undan det. Man ser bergen. Det är fint. Alltså det där är en ganska konstig form. Det ser ut som typ en typ stenrubin. Eller om man kollar så här ser ut som typ en ödla. Man ser där ansiktet och typ öra och så är kroppen där. Helt klart en ödla. Det här är vårt underbara hus. Som inte är så särskilt underbart. Men det kommer förmodligen bli bättre när vi lägger till detaljer som typ... saken som kommer sticka ut. Balkongen heter det. Jag kan inte svenska så bra idag. Jag tappade bort min ordbok. Okej. Nu kan vi fortsätta med... vi rensar vårt inventory lite. Så... Där. Ta ner det och det och det. Hör du. Jag ska inte sticka upp. Så. Och såklart så kan vi flytta de här kistorna senare. Det var bara temporärt. Sådär. Okej, nu är det bara de här kvar. Det ser bra ut från insidan dock. Det är ett bra tecken. Hoppas jag. Oj. Det känns väldigt fyrkantigt och det gillar inte jag.
Men vad kan man förvänta sig från Minecraft liksom? Var det all plankor vi hade? Var det seriöst alla plankor vi hade? What? Okej. Det är synd. För vi kommer behöva mer logs. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra det här snyggt. Utgången till balkongen, Hugo. Du är smart. Sådär. Ja, det var som vi gjorde. Ja, men vi behöver ju flera. Pinnar. Där. Oj. Så. Och. Så. Så får vi ha det. Det är smart. Lite mer trä så kan vi göra så. Nu är själva ramen ungefär klar. Det är lite kvar. Okej. Ta oss upp på taket. För att vi är assassins. Så. Och det här kommer det vara, antingen kommer det vara en våning och så kommer vi göra det större, eller så kommer det vara två våningar. Men jag tror avsnittet är ganska långt nu, men jag ska i alla fall börja på balkongen. Åh, men vi hade ju massa glas här. Jag är så duktig. Tycker jag ändå letade efter det. Sådär. Så. Och jag använder glasspaints för att vi är fattiga. Och för att det är mycket snyggare, tycker jag. Kan man färga glasspaints? Kanske man kan. I så fall måste vi göra det sen. När vi är rikare. Det ska vara lila eller blått. Okej. Här ute ska då själva balkongen vara. Eller terrassen eller vad man nu ska säga. Jag skulle säga att huset behöver, så att vi inte behöver slösa allt för mycket trä. För vi är inte så rika som jag sa. Så kan vi ha en liten typ ett litet parti som sticker ut här. Som leder liksom dit. Ska vi ha glas eller ska vi fylla väggarna? Okej, nu är jag väldigt snål med mitt trä, men vi måste vara det. Vi har inte så mycket. Och så. Ja. Då behöver vi inte ha de här. Då flyttar vi ut dem. Och här kommer själva balkongen vara. Så hittills är huset helt för jävligt. Men ja, det är så det får vara just nu tyvärr. Här är ingången. Kanske borde typ markera det lite mer. När vi har lite mer. Har vi någon gravel? Kanske vi har. I så fall så kan vi göra. Kan göra fint. Jo, vi måste ha massa gröv. Vi grävde ju ett helt parti förut. Okej, så. Oj, ja, vi får svänga lite. Jag tänkte inte riktigt. Lite så. Kullersten och
gravel. Så ja, men. Lägg lite kullersten, lite random. Så det blir lite gravel här och där. Det ser symmetriskt ut nu. Det är inte bra. Mer dirt. Så. Tror ni? Blir det bra? Ja, det blir bra. När gräset växer igen sen så. Här skulle vi då också kunna typ ha att det sticker ut. Men vi har inte råd med det än. Så ja, jag tror det var allt för det här avsnittet. Vi hann snacka lite om ett viktigt ämne och vi hann bygga lite på huset. Så ja, jag hoppas verkligen ni gillar det här avsnittet. Ifall ni gjorde det så kommentera och gilla. Och ifall ni inte redan har gjort det så kan ni prenumerera. Så ja, så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video. Och